En osbit väger 4,5 hektogram och kostar 35,55 kronor. En annan ostbit av samma sort väger 0,375 kilogram och kostar den om kostnaden är proportionell mot vikten. Ja, om du vill inte jobba med decimaler så kanske det är bra om du ska omvandla allihopa i gram. Så ett hektogram är lika med 100 gram. Så 4,5 multiplicerar med 100 gram. Det är ju 450 gram. Och sen har vi 0,375 multiplicerat med 1000 gram. Därför att 1 kilogram betyder 1000 gram. Så vi har 375 gram. Ja, då har vi. Jag ska lösa den i två metoder. Metod 1 säger jag. Så har vi 450 gram motsvarar 35,55 kronor. Och då om jag vill ha bara 1 gram då dividerar jag den med 450. Så om jag har 35, dividera 450, då har vi 0, det decimaler ändå, kronor då. Så om jag multiplicerar den här med 375, jag måste multiplicera också den här med 375. Så har jag 375 gram motsvarar, jag ska multiplicera den här med 375. 385 multiplicerar med 0,079. Så får jag 29,63 kronor. Då kan man lösa på det sättet. Ett annat sätt att lösa som är lite mer algebraiskt om man säger så, som visar att man kan göra det på algebraiskt. Då har vi metod 2. Den kallas för proportionalitet då. Så till exempel vi skriver här hela samma sak, 450 gram motsvarar 35,55 kronor. Men 375 gram vet vi inte. Så vi skriver x. Och då gör jag en proportion på den. Så x kronor motsvarar 375 är lika med 35,55 kronor. Det behöver jag inte skriva. Jag skriver sen. Dividera med 450 gram. Nej, jag behöver inte skriva den som sagt. Så ser du att du har en ekvation. Naturligtvis du kan göra också, jag gör här med rött. Du kan göra på det här sättet också. Du kan göra x kronor har samma förhållande som det 375 genom 450. De har samma förhållande om man säger så. Det blir exakt samma som du kommer att få. Så om jag multiplicerar båda led med 375 då, 375, så får jag den här är 0. Så x, så skriver jag här, 35,55 multiplicerar med 375
dividera med 450. Det var den som jag varför tänkte på. Utan decimaler då. Okej. Så det är också 29,63 kronor. Även här. Multiplicerar du den här med 35,55. Och här också 35,55. Komma där. Inte. Punkt. Så den här är 1. Så har du den här delen. Är exakt samma som den här delen. Så det spelar ingen roll du gör. Men det bästa är att om du börjar hela tiden med x. Dividera med den. Dividera. Så du måste göra här. Dividera med den. Eller, jag suddar bort det nu, så att ni ser, börjar hela tiden med x. Eller bestämmer du att du börjar med x men dividerar med den istället. Så du måste ta den här nu då, sen dividera med den. Och du får samma svar. Inte bara växla. Alltså börja med olika sidor, om man säger så.